Är du redo? Ja. Yes. Jag är redo. Yes. Mitt namn är Sara Bergqvist och jag jobbar med personlig träning och online coachning. 4, 5. Oavsett vilket upplägg du väljer så är mitt största mål att du ska känna att du får den hjälp och stöttning som just du behöver. Nybörjare eller väldigt erfaren, det spelar ingen roll, för att allting du gör är anpassat efter dig och dina mål. Jag är väldigt mån om att se till att du förstår varför du gör en specifik grej och hur du ska göra det. Och jag kommer pusha dig till nya gränser och se till att lyfta dig när du behöver det. Och givetvis så firar jag dina framgångar med dig minst lika mycket som du själv. Så vare sig det handlar om att ta dig vidare till nästa steg eller bara hitta den där motivationen som alla andra tycks ha, så finns jag här för att hjälpa just dig. Så gå in på hemsidan och anmäl ditt intresse redan idag. Din tid är nu.